klipper vi bort sen. Kanske. Okej. Nu känns du som en oseriös reporter. Sluta. Nu tar vi det bara långt. Jag har lite tårar i ögonen faktiskt. Nej. Nej. Du vet att jag kommer inte mer där, va? Nej. Nu är du helt vanlig rör in. Ja, du tror det. Ja, vi kan ju testa. Jag kan ju aldrig lova någonting. Okej. Okay. Jag är skärpt. Jag är totalt skärpt. Hej! Hej! Innan vi börjar dagens video så vill vi tacka er för att vi har nått 100 prenumeranter! Dags för mitt munspel för att fira! Och sen, annars så finns det ju ett annat firande som vi har gjort. När du dansar med dinosaurien Pelle på Instagram. Ja, så vi kan lägga en länk till vårt Instagram där kanske. Eller kanske att vi kan visa det från videon. Ja. Ja. Här kommer den. Ni kan kommentera nedanför om mammas dinosauriedans kanske. Dinosaurien Pelle. Ja, dinosaurie Pelle. Dinosaurie Pelle, förlåt. Ja, ja. Men jag tycker vi kör igång med liksom den här videon. Och ja, det här är ju en andradelad vlogg, precis som vi sa, jag och pappa. Om ni inte har sett den första del 1 flytta från Sverige så kan vi lägga in den där. Så kan ni kika på den efter den här om ni vill. Men nu så är det del 2, flytta till Spanien. Och jag tänker att vi kör igång direkt. Ja, då har vi den första och den är, hur är det med 9-nummer? Ja men precis, 9-nummer är ju faktiskt något som är väldigt viktigt i Spanien. Och det är egentligen ett identifikationsnummer som man har om man är utlänning i Spanien. Och man använder det mycket när man är i kontakt med myndigheter eller företag. Och det ansöker man om hos den nationella polisen i Spanien. Det kan ta en 2-3 veckor ungefär att få sitt 9-nummer. Det går också att ansöka i Sverige och då gör man det genom den spanska ambassaden. Då gäller 9-numret i 3 månader. Så ett bättre alternativ är att använda sig av ett juridiskt ombud i Spanien. Är det så att man köper en bostad till exempel så brukar mäklaren kunna hjälpa till och hänvisa till ett juridiskt ombud gällande det. Känner du dig nöjd med svaret? Ja, det är ju så het. Jag hänger fortfarande inte. Jag hänger inte riktigt. Du är med den här reporten som frågar och sen zoomar ut lite. Ja. Ja. Okej, då tar vi nästa fråga. Och det är, hur är det med bankkonto, mamma? Det ska jag berätta för dig, David. Väldigt bra att ha ett spanskt bankkonto. Har man ett boende så kan man ju ha automatisk dragning av sina fakturor. Och det finns också leverantörer som har det som ett krav att man ska ha automatisk dragning från ett spanskt konto. Det är bra också om man har mobilabonnemang eller bredband eller liknande. Då kan det krävas ett spanskt konto.
Och det man behöver för att ansöka om ett konto i en spansk bank är 9 nummer och en ID-handling, till exempel pass. Vänta. Vadå pass? Pass, sånt där som man har när man reser. Det är ju också en ID-handling. Jaha, jag trodde du menade som pass att liksom... Mm, jag gör inte det här. Att man, ja. Mm, pass på den. Nej, det var inte så. Ja, men nu fortsätter vi. Yes. Hade du en fråga? Nej, alltså det var lite konstigt där. Ja, men ska du ställa en fråga? Blä, blä, blä. Om du tittar där. Nej, här. Och ställer en fråga. Nej, jag hade... Vi är på nästa fråga. Bryt, okej. Okay. Ska jag... Okej, mammis. Då tar vi nummer 3. Residencia. Hur är det med det? Residencia, det är någonting som man behöver om man har varit 90 dagar i Spanien. Och det gör också att man får samma rättigheter som om man vore spanjor. Då behöver man uppvisa att man har en månadsinkomst på över 400 euro per månad. Eller att man har tillgångar så man kan försörja sig. Det kan också vara så att man kan visa upp att man lever med någon som uppfyller ett av de kraven. Och det som behövs för att ansöka om residencia, det är personbevis. Okej. Okay. Hyreskontrakt. Okej. Okay. Pass. Okej. Okay. Och 9 nummer. Okej. Okay. Och man gör sin ansökan till den nationella polisen. Vad bra. Nu kan du dela av. Ja, då tar vi nästa. Padron. Hur är det med det? Ja, padron, det är mantalsskrivning och det är ju att man skriver in sig i den kommunen där man bor. Och för att göra det så behöver man ett pass och ett kopia på sitt bostadskontrakt. Och precis som i Sverige så är det viktigt att man gör det här för att det gör också att kommunen får de statliga medel som man har rätt till. Ja. Yeah. Nästa fråga. TSA, hur är det med det? Ja, TSA, det betyder Tarjeta de Sanidad och What? Det är ett sjukförsäkringskort. Och det är ju någonting som man använder om det skulle vara så att man blir sjuk i Spanien. Det ansöker man om på sitt närmaste sjukhus. Funderar du på någonting? Nej, jag tyckte bara att det var dåligt att man ska bli sjuk. Ja, det är det ju. Men om man skulle bli sjuk så är det jättebra att man har det här kortet så att det blir enkelt. Det är det. Mm, bra. Och det här kortet knyts också till det spanska folkhälsoregistret som används av sjukhus och apotek så att de har tillgång till journaler och liknande. Ja. Yeah. Yeah. Då tar vi nästa fråga. Mobilabonnemang. Hur gör man med det? Det är ju så att man kan ju naturligtvis ha kvar sitt svenska mobilabonnemang om man vill. Det kan däremot vara bra att ha ett spanskt mobilabonnemang för det är ganska mycket som kräver ett spanskt mobilabonnemang. Det är inte riktigt som i Sverige utan på många ställen så vill man ha ett spanskt telefonnummer. Till exempel vid olika kontakter och förfrågan och liknande. Okej. Och mobilabonnemang, okidoki. Och mobilabonnemang är lite dyrare än i Sverige men funkar bra. För att skaffa ett mobilabonnemang behöver man 9 nummer, ID-handling, handling som visar på adressen som man har. Då kan man ha en vatten- eller elräkning till exempel. Och att man har ett bankkonto i Spanien. Och det finns också vissa operatörer som kräver att man ska ha haft bankkontot i 6 månader. Sen finns det också, precis som i Sverige, att man kan ha paketlösningar, att man har både mobilabonnemang och bredband och kan då få ett lite lägre pris. Okej, tack för den. Men nu tar vi nästa. Hur är det att låna pengar i Spanien? Ja, som svensk så brukar det gå jättebra att låna pengar i Spanien. Det man kan tänka på är att låneprocessen kan ta lite längre tid än vad den gör i Sverige. Det brukar gå bra att låna upp till 70% utav köpesumman. Däremot om man lånar över 60%, då kan det vara så att banken vill ha andra åtaganden.
till exempel försäkringen, att man har försäkringar genom banken. Och lånen i Spanien är så kallade annuitetslån, så att man amorterar samma summa varje månad. Och ofta är det att man ska ha betalt av det inom en viss tid, till exempel innan man går i pension. För att kunna ansöka om lån så brukar banken vilja ha senaste vatten- och elräkningarna, ID-handling, anställningskontrakt och en lönespecifikation. Att låna i en spansk bank, det kan ju vara ett alternativ, till exempel om det är så att man inte har sålt sin svenska bostad än. Ja. Yeah. Nu känner jag mig färdig. Ska vi gå vidare? Bra. Bra. Låna pengar. Check. Check på den. Då kör vi nästa. 8. Bil. Hur är det med det? Att ha bil i Spanien kan ju vara ganska bra. Det är inte alltid att kollektivtrafiken är lika utbyggd i Spanien som i Sverige, beroende på var man bor någonstans. Och är det så att man blir resident, då behöver man låta spansk registrera bilen på en gång, om det är så att man tar med sig en svensk registrerad bil. Som resident får man inte köra en svensk registrerad bil. Och annars, om det är så att man inte blir resident, då kan man köra bilen i upp till 6 månader. Men det vanligaste sättet i Spanien är att man leasar bil. Och för att kunna göra det, då krävs det att man får sin inkomst utbetald till ett spanskt konto. För det ska man kunna visa för leasingbolaget. Och sen så behövs det också NIE-numret, el- eller vattenräkning och naturligtvis kunna visa upp att man har körkort. Ja. Det är väl bra? Ja, det är bra. Ja. Det har vi rätt. Okej. Då tar vi den tråkigaste, tycker jag. Men... ganska viktig ändå, tycker jag. Ja, tråkig, men ja. Ni fattar. De föräldrar som kollar på oss. Ja. 9. Jobb. Hur är det med det? Numera finns det ju flera alternativ när det gäller att försörja sig i Spanien. Man kan ju jobba för ett spanskt företag. Eller så kan man jobba för ett svenskt företag i Spanien. Man kan ju starta en egen spansk firma, eller så kan man göra anställning till ett svenskt företag men kunna sitta och jobba i Spanien. Eller så kan man arbeta för sin egen svenska firma fast i Spanien. Det som är bra att veta är att man jättegärna ska ta kontakt med en skatterepresentant i Spanien för att veta vad som gäller när det gäller beskattning, beroende på vad man har för anställningsform eller hur man jobbar. Och inom EU är det så att man kan inte bli beskattad i 2 länder samtidigt. Och om man jobbar till exempel på distans mot Sverige, då är det en så kallad SINK-skatt som gäller. Är det så att man vill veta mer om det här, så är det ju bra att ta kontakt med Skatteverket. Okej, nu har vi kommit fram till den sista. Och den som kanske du tycker är viktigast. Ja. Ja. Åh, vad jag inte ser. men det är såklart skola. Och nu får du ta och berätta lite om det. Eller vill du berätta? Okej, då tar jag och kör den här sista. Ja, det finns ju faktiskt olika alternativ för skola. Svensk skola, spansk skola och internationell skola. Tänk på att svensk skola är populärt och att det är viktigt att vara ute i god tid. Ja, det var egentligen allt. Kika gärna på vår tidigare vlogg Frågor om skola. Ha det jättebra, så ses vi snart igen. Hej då! Vi ses nästa söndag med nya små äventyr. Hoppas att ni tyckte att det var roligt att kolla på. Tjing tjong, så ses vi nästa söndag.